Dra upp den lite igen. Den ska ut lite tills får jag in. Hjälper det där? Nej, det kilar i vägen. Ska du bräcka in honom? Ja. Sätt på tändningen. Och du sköter gasen. Du kopplar. Så här har vi gjort förut. Ja. Men det var 7 fan och ett jävlar. Det är minst lika mycket till. Ja, visst. Men om pärmarna rör sig när du höll på här. Om pärmarna rör sig när du höll på här. Okej. Då går vi veta felet. Vänta lite. För den rör sig inte. Rör ska peppa med den. Nej, ingenting. Gå det är det. Stoppar. Sådär. Vi älskar bilen, vi gillar kampen. Ja.